så ska vi bege oss till Linda som står vid stora vårbilden, skulle man kunna säga. För att glädja oss med vad, Linda? Ja, men nu, våren har ju tagit ett rejält kliv norrut över landet nu. Tack! Ja, äntligen. Men det vi egentligen ska prata om, det är det här med lågtryck och högtryck. Och framförallt högtryck. Ja. För vi har ju ett högtryck som täcker Skandinavien just nu. Soligt och klart väder, soliga varma dagar. Men det är ju inte alltid som högtryck för med sig soligt väder. Nej, men på vinter så säger ni högtryck och då blir det snorkallt. Och framförallt molnigt. För det man har i högtryck, molnigt. I högtryck så har man ett nedsjunkande luft. Men i högtrycksituationer så är det ofta också så att det bildas ett spärrskikt ett par kilometer upp ovanför markytan. Vilket gör att den här luften som sjunker ner inte når ända ner till markytan. Mm. Och om man då har en tillförsel av fuktig luft vid marken så bildas det dimmoln som inte kan blandas om med luften ovanför på grund av det här spärrskiktet som finns. Mm. Fröken, jag har en fråga. Ja, Stefan. Vilket datum blir högtryck positivt från att ha varit negativt? Ja, det är ju så att det som bryter, som skingrar dimmoln och det här spärrskiktet är solens värmande strålar. Så nu under våren när solstrålarna börjar värma, det går ju inte att säga något exakt datum. Nej. Men när solstrålarna börjar värma, skingrar dimma och bryter det här spärrskiktet, då börjar högtryck ge de här soliga och klara dagarna som vi har under vår och sommar. Den klarar vi, den tumregeln. Eller hur? Okej. Okay. Sommarhalvåret högtryck, bra. Vinter, sämre. Ja, okej. Okay, den klarar vi. Det är bra. Tack. Tack så jättemycket.